Herr talman! I dag debatterar vi alltså regeringens senaste förslag för att underlätta för bolag och föreningar inför sina stämmor. Och jag vill inledningsvis yrka bifall till reservationen i betänkandet. Något man kan ha synpunkter på är att det har tagit lång tid och att förslagen skulle behövts redan tidigare. Vi kan dock ha en förståelse för att saker och ting inte alltid går så snabbt som man önskar sig. Det är dock värre att förslaget i sig inte fullt ut innehåller alla de delar som är nödvändiga under rådande kris. Det är en extrem kris som landets företagare, löntagare och näringsliv står inför, och där det är av yttersta vikt att så långt som möjligt bidra till olika typer av underlättanden och möjligheter för företag och bolag. Regeringen föreslår i propositionen tillfälliga möjligheter till distansmedverkan i bolagsstämmor för aktiebolag och ekonomiska föreningar. Detta för att stämmorna ska kunna hållas helt utan fysiskt deltagande. Det är givetvis något som är positivt och bidrar till att underlätta, vilket vi självklart står bakom. Däremot finns det enligt oss ingen anledning att begränsa sig just till dessa förslag. Framförallt inte en tid då svenska jobb och företag är hotade i detta nu, och där man måste agera kraftfullt på bred front och där vi inte har råd att gå långsamt framåt. Det finns flera tillfällen där bolag har nytta av att få längre tidsfrist för att kunna hålla sin stämma. Det har redan lyfts på EU-nivå och var med i de förslag till rådets förordning om tillfälliga åtgärder avseende hållande av stämmer i Europabolag och europeiska kooperativa föreningar. Kommissionen har kommit fram till att det är en viktig åtgärd att kunna förlänga tidsfristen för att när stämman ska äga rum, och att det är mycket brådskande att fatta just ett sådant beslut. Och där Europaparlamentet väntas godkänna förslag i närtid och att rättsakten antas därefter. Förslaget innebär ett tillfälligt undantag på EU-nivå från den tidsfrist som föreskrivs i artikel 54 i förordningen om Europabolag, respektive artikel 54 i förordningen om europeiska kooperativa föreningar. Undantaget ska ge Europabolag och SCE-föreningar flexibilitet att hålla sina bolagsstämmor inom 12 månader efter räkenskapsårets utgång. Och kommissionen framhåller att undantaget är nödvändigt för att kunna planera stämmor och för att skapa rättssäkerhet vad gäller uppfyllandet av gällande skyldigheter. Sverigedemokraterna anser att själva förslaget att införa en tillfällig flexibilitet är intressant även för svenska företag och svårt att förstå regeringens dubbla hållning, där svenska bolag, företag och föreningar ger sämre förutsättningar än de europeiska bolagen. En rad nackdelar med att förlänga tidsfristen tas upp, som till exempel svårigheten att sätta datum för när smittspridningen inte utgör ett hinder, svårigheter att välja in styrelseledamöter och försämrade förutsättningar att beviljas krediter eller anskaffa nytt kapital för bolaget. Men herr talman, Sverigedemokraterna tror att regeringen här gör en felaktig bedömning kring att svenska bolag och europeiska bolag behöver så vitt skilda olika förutsättningar. Det behövs flera olika grepp, åtgärder och stöd för att underlätta för företagen, och av den anledningen så föreslår Sverigedemokraterna att regeringen omgående undersöker möjligheten till en sådan förlängd tidsfrist för att just kunna hålla bolagsstämmor. Ett snabbt agerande är helt nödvändigt då tidsperioden för bolagsstämmor redan löpt lång tid och läget är krisartat. Tack. Tack.